Tjena folket och välkommen tillbaka ska ni vara till en helt ny, helt otrolig jävla video på kanalen alltså. Det här är för er som har följt mig ett tag. Nu är jag lite så här, jag har precis anlänt här. Jävlar. Ni kanske har sett det, i julas så fick jag en present av den här käxfiguren. Det här är min syster och för er som inte vet. Jag fick en present i julklapp att besöka ett fängelse. För er som inte vet, jag är väldigt intresserad av sånt där och så. Så det var en klockren julklapp verkligen. Och idag, vi har liksom väntat lite med det för att det är kul att göra det med på sommaren och sådär. Idag är det dags helt enkelt. Det här jag ville egentligen, jag ville ju bara njuta av den här upplevelsen sådär och sådär. Så jag tänker bara filma lite en enkel vlogg och sådär på det här. Så ni delar med mig ändå som minne och så. Så ni får följa med nu då. Och se fängelset. Alltså det ser ju jävligt fett ut. Skitstort, gammalt fängelse. Fan det är asstort ja. Det är nästan att gå där. Det som är grejen med det här fängelset är att, ska man säga, förr i tiden var det ju så, var man stygg och kriminell och sådär så var det ju, man högg av händer och sådär och hängde folk till. Och man blir plågad liksom om man, istället för fängelse. Men sen så, det här är tydligen det första fängelset i Danmark. Ja. Alltså, det här är det första fängelset i Danmark där de typ kom överens om att det nog var bättre och göra folk, alltså stygga människor, kriminella människor till bättre människor vid att typ spärra in dem och så ge på det så sättet. Så. Ja, på det sättet istället. Istället för att plåga så. Ja. Det var ju typ där man skulle, alltså, det var typ en väntcell, typ om jag kände någon som alltså satt på det här fängelset, bodde här, så skulle jag hit och vänta här tills de kom och typ skulle visitera mig. Heter det? Visitera, ja. Här inne hade alla fångarna hade sitt första möte med fängelset här. Ja, oh, man ska välja ett ID. Det är så ljudeffekt här. Det låter som att det är typ en fängelses... Är det här när man ska börja sig fram? Ja, hosta typ. Hosta? Ja, för att se om man har någonting i öronen. Va? Ja, har inte sett det? Nej. När man ska visitera om man har någonting på sig. Så ska man börja sig framåt och så ha helt naken hosta för att då rövhålet syns. Alltså. Va? Jävlar, jag kommer från, jag vill ju in hit och se. Jag kan inte komma in. Men jag tror det ska typ låta som att det är så här en fånge som precis har kommit hit och så låter det som att de typ ber han ta av sina kläder och visa om han har någonting. Kolla, här är hans papper. Han dokument. Kolla! Se. Så ser det något. Jag tycker ändå, alltså det här typ, det är ju fina grejer de har. Mm. Det tycker jag. Alltså det var nog inte på den tiden, alltså när de satt här, då var det nog inte fina saker. Det här är ju sånt som är skitigt nu, så där folk följer med. Det här retro. Jävla sandlåda. Ja, det var sånt som är... Pipa. Kan man höra här då? Så de duschade så här då alltså? Ja. De valde att liksom ta bort ett varmt bad. Så de fick en hink med vatten och så var det det de fick. Men har vi lite så här, kanske så lite, jag ska säga läkare. Det kom en läkare en gång i veckan. Men
Det her er sådan en moderne afdeling. Er det ikke en gammel? Om man hyfflade med överdriven onani så fick man på sig den här. Inte bara det om man var allmänt, om man var så skadad för sig själv eller andra. Mm. Och så sån här hjälm då eller? Nej, jag tror det är till händerna. Till händerna? Ja. Vi har også mulighed for, hvis man er gode dyner. Vi sætter sådan en første vest. Det kan vi prøve faktisk. Efter reglerne så stiller det. Det startede jo med, at det stort set kun var has herinde. Tilbage i 80'erne. Der var det stort set kun has, men så begyndte det at udvikle sig med alle mulige andre stoffer. Så de har försökt fly med. Shit, vad är det för bild? Det landade in på någon som försökt fly, tror jag. Genstande som fangarna har prövd att bruka till att flykta med. Här är besöksrummet, så man fick besök och var här på fängelset så var det här inne man pick. All jord som han grävde upp bar han upp för den här trappan, alltså i sina strumpor, och la uppe på, ja, där uppe så att de inte fick reda på det. Nej, jag tittade, det var någon som ville ge den här till sin pappa och så blev han ledsen för de stod och klädde sig bara så och skjuta och titta på någonting och så läste så här att de stod och klämde massa på den här nallen för att kolla så att det inte var någonting i. Och så har det här barnet beskrivit här då att han tyckte det var jobbigt. För han ville bara ge den till sin pappa. Så sjukt. Ett bordsben som någon alltså så här, slog en läkare med. Så det var det sista mordet, eller det sista liksom dödsstraffet de gjorde. Alltså det här området som vi är i nu, det som ni har sett med de här våningarna och det här liksom, det som ni ser, det är det coolaste tycker jag, för det är det man har sett på film. Och det är så här, ja, det är bara så här, uppleva det på riktigt liksom. Det verkar som att man fortfarande kan se den här tunneln eller sådär, den där som vi snackade om. Jag hoppas att man kan se den bra. För jag gillar inte när de gör sådana här grejer till för mycket museumaktigt. Men jag tycker ändå de har gjort det bra här. Man får ändå se helheten och allt i alla rum och sådär. Det var ju någon där jag räknade som var gjorda och gå av ungefär. Han kan ju inte få plats i det lilla hålet. Här kallade fangen så. Var det på riktigt här? Ja. Så, passa på att shoppa lite också. Man är ju fan då, så man får ju köpa lite souvenir då. Det var en sån här att, oj, det här, han som grävde den här tunneln, han lämnade liksom ett brev till fängelset och skrev då det här. Vad det är, en vilje, det är det också en vaj. Alltså där, har man en viljan så kan man gräva en tunnel liksom. Mm. Typ, mer eller mindre. Och sen en sån här matlåda typ. Lite härlig. Och en sån här kaffemugg då. Mm. Härligt, jag tänkte, det här, alltså jag...
som jag sa då, det här var ju liksom en present och det här är någonting som jag bara vill njuta av så här och inte gå all in på filmningen. Men jag tänker ändå att jag har ju filmat lite bara för er som har det här intresset precis som jag, för det här, jag är ju jätteintresserad av sånt här. Så för er som också är det, nu har jag ändå filmat och ni har inte fått uppleva detta genom en video då. Så att ja, efter det här är sista videon som kommer upp på kanalen innan cykelresan. Idag är det lördag, på måndag så kommer vi att cykla till Danmark och då är det som kommer vara handlingen på kanalen. Det är helt sjukt alltså. Ha, tyck ni om den här videon, tryck på like. Så ses vi helt enkelt i, jag vet inte när det blir, i veckan blir det.